Sedan utan några spår, förutom skratt och en röst i megafon och en cirkel utav sågspån. Ett äventyr med hästdressyr, som en dröm som inte fanns här igår. En direktör, artister ovanför, som försvinner sedan utan några spår, förutom skratt och röst i megafon och en cirkel utav sågspån. Och doften av popcorn. Jag kryper, jag smyger under tältduken. Toalett! Var är min kajal? Jag hör att det är någon här. Vem är det som är? Åh! Ursäkta. En publik! Wow! Välkomna, kära gäster, här till cirkusen. Jag heter Alexander och jag är er cirkusdirektör. Idag så kommer jag bjuda er på spänning, äventyr och ekvilibrism. Artisterna, de älskar applåder. Om det är så att de gör någonting ni gillar, kan ni ge dem en applåd? Ja! Bra! Om de gör någonting riktigt bra kan ni till och med gå woop woop woop.
Och om det är fantastiskt, och det kan det faktiskt vara på cirkus, kan ni till och med skrika bravo! Ja, okej, okay, vänta. Du behöver inte vara rädd, det är clownen bara som måste komma lite tidigt. Alltså, du får börja föreställningen så sätter jag på musiken så länge. Får vi presentera första akten här på cirkusen här idag? Vad heter det? Får en stor applåd för Nalle Clown! Ja. Jag behöver lite hjälp här. Ursäkta, kan du hålla i den? Så högt upp som möjligt. Ursäkta, kan du hålla i den? Jättebra. Kan du hålla... om du håller den så högt upp som möjligt. Jättebra. Kan du hålla i den? Och högt upp. Ja, så högt upp som möjligt. Okej, tack. Nu ska vi se. Går det bra att hjälpa mig? Ja. Okej, vi gör en liten soundcheck. Så. Nej, bara en i taget. Nej, vänta. Där.
biljetter. Åh, så. Tack. Oj, där. En stor applåd till de fem bästa musiker vi kunde hitta. Och så här kort varsel. Alexander! Vad är det? Ursäkta. Jag höll på att fixa lastbilen där en sekund. Så! Gick det bra? Ja! Oh, vad bra! Nu tar vi en stor applåd för Nalle Klaus! Så, det räcker. Nu kommer det ni har väntat på. En artist av världsnivå. En artist som har flugit hit endast för ikväll. För er, vår speciellt utvalda publik. En av de bästa i världen på det han gör. Och en stor applåd för vår nästa gäst, El Circusartisten! Världens bästa cirkus. Nej, det går inte. Finns det några cirkusartister i publiken kanske? Är det någon som vill bli cirkusartist någon gång? Ja. Just till de här så kan vi inte ha någon som är för liten. Kanske någon som är typ i min storlek. Finns det någon i min storlek här i publiken? Va? Ja, vill du vara med? Nej. Ja, men det är någon som pekar på dig. Pekar du till någon annan? Vad heter du? En stor applåd för David, kom! Så han känner sig välkommen på scenen. Kom David! Det kunde vara mer. Okej, David. Så, om du har ihop med fötterna. Och rak i rygg. Så, och så ser vi vad som händer när man gör så här. Ja. Okej, nu kan jag. Bra. Okej, så. Det är lättare med ljudeffekter. Och applåd. Jag vet om inte att de ska applådera. Okej, framshopp. Och så på nacken. Okej, och ta sats. Och applåd, tack! Bra! Okej, den här är svår. Jag kan visa dig först. Så här. Om du håller så. Okej, jag visar först. Ta sats och så... Vänta, så här. Och det är viktigt att du gör snabbt. Det är viktigt att du gör snabbt. Det är jättebra. Okej, det blir perfekt. Så, om du står här i mitten. Så, okej. Och så upp med armen så, lite showbiz. Och vänta, off center. Där, okej, vänta. Da-da. Det kan man där. Så, okej. Lycka till. Alltså. Jag kan sätta på lite här.
er! En massa kostymer här bak. Om du tar den och biter om till någonting, se hur det går till, så kan vi hitta på någonting till sen. Eller vill ni se David mera? Ja! Så, kom, bit om. Har ni sett den här? Du ska bara knäppa. Snyggt va? David! Är du klar? Nej, jag är inte klar. Okej. Okay. Gör något med du. Ja, vänta, ta min jacka först. Får jag be om största möjliga tystnad? Hitta på något. Yeah.
Vad modiga ni är. Kolla här, och det här kommer ni tycka läskigt. Vad modiga ni är. Jag kan tycka det är läskigt när någon gör så här. Modiga ni är! Är ni så modiga att ni till och med vågar att vi pangar ballongen och ser vad som är i den? Okej. Okay. Finns det någon i publiken som har en professionell ballongpangare med sig? Ja! Sofie! En stor applåd! Var det Sofie eller Sofia? Julia! Exakt, det var det jag menade först. Så, en stor applåd för Julia! Välkommen på scenen! Så, Julia, om du står där. Bra, och så sätter vi ihop så. Och så. Och så ser vi vad som händer när man gör så här. Så, okay. Så. Om du bara lutar dig lite fram så. Och så öppnar munnen. Ah. Och så stänger du munnen. Så, okay. Och så får jag den där, bra. Okej, okay. Jag kommer ta tre steg. Ett, två, tre. Och så ska jag bara måtta en gång. Nej, inte röra händerna, det är livsfarligt. Okej, okay. Vill ni se något farligt? Vill ni se något ännu farligare? Vill du se något ännu farligare? Vänta, om du håller den eller den. Och så och då ska du panga här. Inte här. Okej? Okay. Känns okej? Okay. Känns okej okay för er? Nu när du säger det, känns det okej okay för mig då? Alltså jag tycker det är läskigt när de smäller. Är det någon annan som tycker det är läskigt när ballongen smäller? Okej, okay. Om ni hjälper mig genom att hålla för era öron så att inte det smäller så hårt för mig. Okej, okay. Jag kommer ta tre steg dit, okej? Okay? Nej, jag vågar inte. Eller vill ni se? Nej. Okej, okay, så. Julia, den här gången får du vara lite mer försiktig. Jag kommer ta tre steg dit. Ett, två. Du måste inte vara så. Du måste vara lite mer försiktig. Så att okej, okay, men där försiktigt. Försiktigt. Okay. Julia. Nej, nu är alla ballongerna slut. Okej, okay. Julia. Nu kör vi. Jag tar tre steg. Ett, två, tre. Jag kommer stå här borta. Okej, okay. Ett, två, tre. Är ni med och hjälper oss att räkna till tre tillsammans? Vänta in och... Ett, två, tre. Varsågod! Så, tack Julia, du får den som tack. Så, jättebra. Nej, vänta. Förlåt. Så. Julia! Tack så mycket. David! Ja. Är du klar nu? Jag är klar. Okej. Okay. Rekvisitan. Åh, rekvisitan. Förlåt. Det är mitt. Ja. Okej, okay. Har du en artistnamn, David?
Okej, vi får hitta på en artistnamn bara. Nej, jag har en, Ja. Okej. Kära publikum! Får jag presentera för er en världskärna hela vägen från det hörnet. Flying David.
elefantpar. Om jag var elefant, största djuret ni sett, väga nästan ett ton, men jag dansar ballett. Ja, jag skulle vara elegant om jag var elefant. Upp på pallen jag stod och balanserade försiktigt, och steget jag tog, det var läskigt på riktigt. Det skulle vara elegant om jag var elefant. Yes! Skrynklig och grå och ganska så mullig, elefantörona på, så stor men så gullig. Jag skulle vara så elegant om jag var elefant, om jag var elefant. Er favorit cirkusdirektör Alexander. Så tiden går snabbt när man är trevligt. Och har ni haft trevligt? Ja! Ja! Och då säger vi inte hej då, utan nästa gång ni ser ett cirkustält kan ni komma fram och hälsa då. Och så säger vi nu, tills dess, på återseende.